lär dig mördarna, så blir du kung sen bland störda unga män. Jeffrey Dahmer, seriemordens Kramer, svår att helt identifiera sig med. Han samlade skallar, åt av hungna ballar och försökte spara hud och drapera sig med. Inte någon sån som man gör en sitcom om, men jättekul om han är typ en sidekick eller granne. Jack the Ripper, seriemordens Flipper, en skum figur som barn känner till, en kar som skar men oklart vem han var. Så där får man fantisera precis som man vill, och att han smakar frukt och spred en kemisk lukt och var ett slags delfin är inte sämsta teori. Så gör som mördarna, lär dig mördarna, så blir du kung sen bland störda unga män. Ted Bundy, seriemordens Gandhi, en charmig typ som även läst i juridik. Ted Bundys mord såg ut som bandy, om nu bandy mest är klubbor och sex med lik. Och det är det väl, plus termosar och gnäll. Jag minns faktiskt inte riktigt, men för vem är detta viktigt? Son of Sam, seriemordens Wham, spred skräck med sina hits för decennier sen, och tog order från en hund som var demon och sa att de var två men var nog en egentligen. Och vad var det då som drev Wham att hålla på? Ja, den menar nog en del att det var mediernas fel. Så gör som nördarna, lär dig mördarna, så blir du kung sen bland störda unga män. Du kanske står och konverserar med ett freak som intresserar sig för män som mördat många. Dessa samtal kan bli långa. Han och du är kanske kära, du vill fatta, komma nära, och sen kanske locka in han i en skog eller i din vän. Så gör som nördarna, lär dig mördarna, så blir du kung sen bland störda.